Då ska jag lösa den här ekvationen och visa att lösningen stämmer. Jag använder Joggebra. Trycker på inmatningsfältet och skriver lös. Sådär. Sen tar jag x upphöjt till 2. Trycker pil höger lika med x plus 6. Sådär. Och så trycker jag enter och då får jag två lösningar. Den ena är minus 2 och den andra är 3. Sådär. Så svar här. X1 är lika med minus 2 Och X2 är lika med 3. Här har jag mina lösningar. Jag ska kontrollera lösningarna. Så då tar jag kontroll. X1 är lika med minus 2. Så får jag i vänsterledet. Får jag minus 2. I kvadrat. Ett negativt tal i kvadrat är positivt. så Det här blir 4. Och högerledet. Det är då x värdet som är minus 2 plus 6 Och det här är också 4. Så vänsterledet är lika med högerledet. Så det här är ok. X lika med minus 2 är en rot. Och så tar vi kontroll på X2 är lika med 3 och får vänsterledet. Det blir då 3 i kvadrat som är 9. Högerledet stoppar in 3 där då. 3 adderat med 6 som också är 9. Vänsterled lika med högerled. Och det här är också okej. Okay. Så de här båda är rötter, lösningar till den här ekvationen.